Då säger vi hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om Arcane! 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 Arcane som Netflix-producerad serie, ja. Animerad, bygger på League of Legends-spelet. Yes! Ingen av oss har spelat. Nej, nej. Aldrig spelat. Nej. Inte ens en sekund. Inte jag heller. Mm. Så det är inget man behöver ha koll på för nej. Att njuta av Arcane, kan vi säga, så rakt av. Men innan vi börjar prata om Arcane så ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Där man kan gå in och prenumerera på vår kanal. Och det tycker vi om. Det tycker vi jättemycket om. Yes. Även om ni lyssnar på kanske podcaststationer och så, eftersom vi såklart är en podcast, så hjälper det oss jättemycket om ni går in och prenumererar och håller lite kontakt med oss. Precis. Där också. Och gärna in också på antingen på Facebook eller på iTunes och skriv en liten recension. Kanske man kan ju lämna lite så betyg och säga lite vad ni tycker. Precis. Och så. Det är alltid trevligt att höra från på alla sätt. Och alla som skriver, vi är jättetacksamma att höra från oss. Det är jätteroligt. Verkligen. Och kära till Mikael Berg som tipsade att vi skulle prata om den här serien. Precis. Och Mikael, fem, dina kommentarer är alltid riktigt nice. Ja men det är det verkligen. Det är jätteroligt. Du skriver alltid så mycket och har funderingar och så här, så att kul, bara fortsätt. Verkligen. Så shout out to you, good sir. Yes. Okej, nog om pluggandet. Ni vet var ni hittar oss. Låt oss för guds skull börja prata om Arcane. För vilken... Vilket mästerverk. Vi får nu använda M-ord. Ja, det får vi. My goodness. Detta är... fantastiskt bra. Jag blev lite chockad över hur bra den här serien var. Som sagt, jag har inte spelat spelet heller. Jag har liksom noll koll och... överlag så saker som brukar vara baserade på spel brukar inte vara särskilt bra. Nej. När man försöker översätta det till film. Det bästa jag har sett, så Castlevania, älskar det. Det är också en Netflix-serie, spana in den om ni inte har gjort den. Men jag gillar att du inte behövde spela något. Det krävde egentligen inga förkunskaper det här. Och det är så lysande. Alltså. Och det är samma i Castlevania, så det är liksom, och det verkar vara, kan tv-spel hitta ett hem i tv-serieformaten, så tror jag det hade varit mycket bättre. För obviously så har de försökt göra spel, eller så här, filmer på spel i typ så här, 20-30 år, och det har aldrig blivit bra typ. Så nej, att, inte särskilt bra i nej, så att det, och det är kul att om de då liksom så här, ja men tv-serie kanske är rätt format att ha på det liksom. Så att, spel är ju oftast ganska stora och försöka cramma ihop ett helt spel till en film brukar oftast bli dåligt liksom. Precis, sen tror jag också man har spelat League of Legends att man får ju förmodligen ett helt annat djup. För jag har förstått så är ju serien en prequel, alltså serie till liksom mycket av storyn och den världen och så va. Så att jag vet ju att många liksom säger, oh det är den karaktären och vi vet hur det kommer gå för den karaktären och så vidare. Men återigen, så jäkla coolt att du inte behöver veta någonting egentligen. Jag tyckte det var nästan gött för att jag hade, alltså, jag var glad att jag blev överraskad av storyn och liksom inte så här, hade kanske vetat om vissa karaktärer sedan innan. Så hade kanske det lessened impact lite. Så att jag var ändå så glad att jag inte visste någonting om det. Definitivt. För er som inte har koll på Arcane så är det ju sett i Piltover. Ja, en stad. Precis. Som då har både en nedansida och en ovansida kan man säga. Ja, precis. Du har Piltover i den här fina stadsdelen där det är mycket pengar, det där makten är, de här rådet som finns där och lite finare folk eller vad man säger och så. Och så har du då The Lanes som är det här fattiga området, det är lite mer, ja det är kriminalitet och så vidare och så. Och så har du ju, vad vi vet, alltså att det har funnits en spänning mellan de här två sidorna av staden och så. Och vad det handlar om är egentligen ett syskonpar kan man säga, två systrar, Vi och Powder, som hamnar i mitten av den konflikten och sen hamnar på olika sidor i den konflikten. Och det är egentligen det som liksom får allting att börja rulla kan man säga i storyn och så här. Plus att det finns också magi i den här världen, det är ju fantasy och det är steampunk och så. Den typen av värld. Och de bör utveckla teknologi, sån här hextech, då där man använder magi för teknik och allt så. Och det rubbar ju också den här balansen mellan de två delarna av staden kan man säga, och skapar spänning och sådär. Precis. Vi har alltså fantastiskt röstskådespel i den här serien, verkligen. Alltså
Hailee Steinfeld som vi älskar i Nars. Ja, Hawkeye pratar om Bumblebee. Så Into the Spider-Verse och Gwen där. Så hon är ju duktig både röstskådis och som är då Vi. Och hon, jag tycker hon är fantastisk. Verkligen. Och Kevin Alejandro som Jace är också väldigt bra. Ella Purnell som Jinx är att glömma också. Och alltså, jag älskade skurken i serien då, Silco, som röstas av Jason Spisek. Jason Spisek. Riktigt bra också. Väldigt... men alla gör ett sjukt bra jobb. Alltså, från stora till små. Ja. Harry Lloyd som Victor är också sjukt bra. Och liksom, ja, men alltså det som verkligen, alltså man ska lyfta också, förutom att alltså, bra röstskådespelare och fantastisk story, vilket det är, så är den alltså löjligt snyggt animerad. Yes. Alltså, detta är tavelsnyggt liksom. Ja, men verkligen. Alltså det är en sån cool mix av, alltså det är ju digitalt såklart, men det har liksom bakgrunder och effekter som är liksom tvådimensionella, om man säger så, och så kombinerar de det med tredimensionella karaktärsmodeller. Ja. Och det har liksom, det har medvetet skavanker på sig med lite färger och så det ska se mer, alltså hantverksmässigt gjort ut, så det inte blir så digitalt allting. Va? Det ser ut lite som en, alltså en oljemålning som rör sig lite grann. Va? Och det är så jäkla snyggt. Du kan nästan pausa varenda scen här och trycka upp det på en stor canvas och ha som en målning hemma. Så det är så snyggt varenda shot alltså. Ja. Och det är en stor skillnad på, för jag har kollat lite så här behind the scenes om det. Mycket anime, de animerar bara en 3D-karaktär runt en 2D liksom figur. Och sen, så det är därför man kan uppleva att anime-karaktär rör sig ganska clunky och sånt. Liksom. Och då, skillnaden då är det som de har gjort här, att de har helt så här, realized 3D-karaktärer i då 2D-backgrounds och grejer som då gör det här djupet liksom, och rörligheten i allting och sånt som gör att det känns mycket mer äkta. Ja, det är coolt. Det är det man kallar det liksom så här mixed media lite grann i det hela. Och det är så coolt. Och för att inte tala om bara, alltså futtut i den. Alltså, kamerarörelsen. Alltså bara actionsekvenserna. Alltså bara ett slagsmål mellan två karaktärer på en bar eller någonting. Ja. Alltså är något av det snyggaste jag har sett. Och musiken är också riktigt Yes. Väldigt passande musik. Passande musik. Ska jag gnälla lite? Alltså jag har bara baggat heller som är så mikroskopiska, alltså det spelar ingen roll. Men musiken ibland går lite kanske till personlig preferens, vad man gillar. Så är det, absolut. Och ibland så liksom, jag förstår här va, men vad ni vill göra med musiken i scenen. Men det är just det, eftersom de inte kör på scores utan mer precis på låtar. Nej, det är mer låtar, för scoret är en annan sak. Och sen sista låten som Sting står för är enastående också så. Men det är bara personlig preferens. Det är inget fel någonstans i den här serien. Gillar man inte Imagine Dragons? Ja, typ. Det är på den nivån. Introt-låten är ju den mest Imagine Dragon-låten ever. Det är så här. Alltså, man hör det typ lite. Jag bara, okej, Imagine Dragons. Precis. Det var kul till. Men alltså, den här serien är, alltså, den har allt. Liksom. Humor, action, darkness, light, liksom den har drama. Ja, för vi kan ju prata om det här som vi sa, hur fantastiskt fint animerat det är, men det betyder ingenting om du inte har ett bra manus. Och detta är också manus med stort M. För det är så välskrivet. Alltså just att de här karaktärerna och deras relationer till varandra, det känns så levande. Alltså varje karaktär känns som en person. Du ser deras styrkor, brister, du förstår var de kommer ifrån och deras karaktärsutveckling framåt. Alltså det är så många gråa karaktärer liksom. Vi nämnde som här Silco som är skurken här liksom, att det är så mycket mer till honom än bara he's a bad guy. Alltså han har sånt djup till sig, Nej, men jag sa det många gånger, alltså glömde jag bort att det var animerat, för det kändes så verkligt, för karaktärerna är så realiserade och liksom man köper dem så fullt ut. Alltså, ibland man bara, just det här är animerat jag tittar på. Liksom. För normalt sett brukar inte jag connecta med animerat så pass mycket. För att där är någon lite så här distans i det. Liksom. Men
kände inte alls det på denna, utan det var liksom bara så här, japp, köper det rakt av. Och det som du säger, där är så, det är en karaktärsdriven serie liksom, och alla karaktärer får en, har sin ark och de har liksom motivationer som man kan förstå och liksom, ja. Och det, man ska komma tillbaka som jag alltid säger, det är aldrig bättre film och serie, det är aldrig bättre än hur det är skrivet. Det är så viktigt, och samma här har vi också ett perfekt exempel på att det är karaktärerna som driver handlingen, deras motivation och vad vill de då, de här två olika sidorna liksom mot varandra i den här staden och så. Och det är inte, så det är inte bara liksom så här spelpjäser för storyn, utan det är verkligen de som driver fram det. Och det är så jäkla bra. Ja, alltså, det jag kommer att tänka på, det är liksom en tecknad version av Game of Thrones när Game of Thrones var bra och välskrivet. Ja, liksom. Alltså liksom, just världsbyggnaden och karaktärsuppbyggnaden som Game of Thrones hade i början är väldigt likt här, alltså på den nivån. Liksom så. Så vi bara hoppas att den inte går samma väg som Game of Thrones gör. Men ändå liksom. Så att, nej, alltså verkligen bara full on njutning. Alltså, för mig var det väl lite såhär, det tog mig, alltså de två första avsnitten, jag var liksom on board och jag tyckte det var bra, men jag typ så här, Joel bara frågade mig, vad tycker du efter två avsnitt? Jag bara, jo men det är liksom det är nice, det är välgjort. Och sen efter tredje avsnittet, jag bara, oh my lord. Så att är ni lite så här, åtminstone kolla in de tre första avsnitten, är ni inte hookade då, så är det något fel på Ja men verkligen. Och det coola med detta är ju att det är av design så, för jag tror de släppte de tre första avsnitten. Ja precis, de släppte, och det är så medvetet gjort för hur det presenteras till storyn. Bara det är lysande. Och som ni sa med animationen, alltså detta, denna tog 6 år att göra från koncept till färdigt. Och det bara dryper av såna här passionsprojekt. De bryr sig genuint, skaparna. Alltså det, jag kan ju säga, på 4 dagar så kollade jag på serien 2 gånger. Alltså på 4 dagar så kollade jag den 2 gånger från början till slut. Så det säger någonting om hur bra den här serien så är. Alltså. Alltså, gillar ni anime eller gillar ni inte anime, eller bara så här animerat överlag, är inte just anime, men tecknad, inte tecknad film, animerad film. Inte från Japan. Animerat är ett ord som vi vuxna använder när vi säger att vi tittar på tecknat, så säger vi tittar på animerat istället. Eller hur? Det låter bättre. Precis. Nej, men man ska ta bort den där stigman med det där att många, oh, det är bara tecknat. Och så här, absolut, glöm det. Detta, som ni säger, det är så levande, och all animationen i deras uttryck, och du får verkligen alla känslor som karaktärerna känner i de här scenerna. Och så här, va? Alltså det är, det är helt enastående. Helt enastående. Vi måste ju bara prata spoilers. Vi måste bara prata spoilers. Där är för mycket att prata om som inte går att prata om det här, liksom. Men denna får min också, jag har min stora seal of approval att alla ska se Arcane. Ja. Alla ska se den här serien. Jag tar in lite från tårna här. Men det kan vara så att under förra året, vad jag såg filmer och serier, så tror jag fan detta var det vassaste. Alltså ja, detta, alltså jag tycker detta har detta är, redan typ blivit en av mina favoritserier. Ja, alltså, detta är perfektion. Ja. Alltså, det är så amazing. Pass bra. Se den. Spoilers! Ja, var fan börjar man? Nej, jag vet inte. Jag blev ju helt förälskad i Powder och Jinx. Ja. Hennes arc och hela hennes karaktärs utveckling och jag känner ju inte till något om karaktärerna. Precis, inte jag heller. Sätt, men det är så snyggt hur du bygger upp hur henne då som lilla syster till Vi då. Ja. Liksom, hon är lite bortglömd där i början, de här första avsnitten som vi pratar om. Och hon vill bara hjälpa till, och hon hittar den här blåa stenen och vill hjälpa kompisarna på slutet. Och det bara blir helt fel hur det skadar henne där. Och att Silco tar sig an henne. Ja. Inte på någon, alltså mer som en fadersfigur. Ja, och sen hon då, alltså du förstår precis varför hon är som hon är sen när vi får den här time jumpen. She is crazy. Ja. men förstår varför hon är det. Det är liksom inte bara som vissa som är lite, för jag vet vissa har paralleller till Harley Quinn och så precis, Batman och så vidare. Och hon är ju såklart legend på sitt sätt. Men jag gillar verkligen att du får varenda bit till hennes utveckling här som Jinx. Va? Mm. Och det är det som är så briljant med de tre första avsnitten, att du sätter den grunden, du lär känna karaktärerna, du knyter band till karaktärerna när de är
liksom oskyldiga och liksom unga, bara liksom. Har roligt liksom. Mm, mm. Och sen när shit hits the fans så känns det ju såklart mycket mer sen då liksom. Nu pratar vi spoilers. När alla fucking dör! Så inte det kommer riktigt kan jag säga på det sättet. Nej, det var... Alltså de här två polarna då, Clagger och... Milo. Milo, precis. Mm. Alltså att de liksom dör där i tredje avsnittet var jag absolut inte beredd på. Och bara den skulden som Jinx känner över det, att hon har gjort dockor av dem sen hon är äldre som och att hon ser de crazy figments av dem och sådär. Älskar de crazy figments, hur det var som skisser, eller sådana scratches på filmen. Alltså. Ja. Oh my god. Det var väldigt snyggt hur de gjorde det hennes craziness liksom, just med det att liksom precis som att hon förstör bilden liksom, att det är så här, och det är så cool med sån här foreshadowing och grejer och så. Jag gillar det i början där när de hoppar, alltså första avsnittet, de hoppar över hustaken, den här parkoursekvensen när de ska bryta sig in och så, och Vi håller på, alltså Powder då håller på att trilla ner från taket, så Vi fångar henne och hon liksom lutar ner från taket och har mörka där nere gränden och så liksom, håller på att falla ner i mörkret. Alltså det är så mycket sånt roligt i den, va? Och så mycket som händer där också, att hon får den här flare gun och så, som sen kommer tillbaka när hon blir äldre då, när de träffas igen, systrarna när de är äldre och så. Det är så mycket bitar, det är en serie man absolut ska se om. Verkligen, man ska se det om. Är det, det är så mycket detaljer. Och det är sån, alltså just storyn utvecklas så sjukt naturligt och liksom och tar sådana vändningar som man tror, när man tittar på ett avsnitt så tror man att det här kommer inte vara viktigt, detta kommer inte vara viktigt, det här är bara en liten karaktär som jag inte behöver så här. Och sen bara, nej, du har fel på allt du tror liksom. Det här kommer vara jätteviktigt, den här karaktären kommer bli jättestor. Och liksom man typ bara såhär, what? Alltså verkligen så här att den slösar inte bort typ en enda minut av sin, liksom, sitt innehåll, utan allting är väsentligt liksom. Och det är riktigt gött. Jag älskar det. Bara det i första, liksom att andra avsnittet där börjar från då Jays sida liksom, i The Breaking liksom. Bara det överraskade mig liksom. För jag trodde vi var liksom klara där. Jag trodde liksom inte att vem de bröt sig in skulle ha någon poäng med någonting liksom. Men det är sådana grejer som jag bara älskar, att de bara såhär, allting är liksom connected och liksom det nystas upp så här. Vi får se olika sidor liksom, såhär, det är snyggt som fan alltså. Ja men verkligen, vad händer med det. Ja, men Vander var jävligt cool också. Jag gillade också att satte upp honom som så här fadersfiguren i början. Och cool. Det var samma där liksom, man trodde att han skulle vara liksom en styrande grej och de hade hon också från Expanse, hon med rösten. Som vi har pratat om, var ju med som en karaktär. Precis, och så hände så side character Marcus där, som sagt, där tänkte man ju liksom då att och sen bara i tredje avsnittet bara dör hon och så är det Marcus som kommer i the forefront. Och man bara typ såhär, alltså aldrig gissat det. Nej. Om du hade frågat mig i de tidiga avsnitten liksom. Jag gillar verkligen vad de gjorde med Marcus där, att han liksom ändå han blir ju hotad av Silco såklart med att låta den här shimmer-leveransen flöda in och sova. Men, och sen hans död där på bron med de här fjärilarna, de här bomberna. Jag var helt gripen. Och det är ändå mindre karaktär och ändå var jag helt fångad av det. Och bara när det händer där på bron med de här, man tror det är sådana fireflies, de här som man har sett innan. Men så är de här robotbomberna. Och liksom det är inte där pang bara närbilder och sådär. Nej, vi går långt bak från bron så du bara ser det som lite fyrverkeri. Alltså det är så jäkla snyggt alltså. Det är futtigt alltså. Ja, alltså där är många, alltså då, på då, du nämnde den här lampan eller the light, flare. Som, the flare som Jinx får då av mig. Alltså när hon tänder den också alltså. My god. Där pratar vi alltså imagery alltså. Yes. Hon bara står där och båda hennes döda polare liksom står och lutar sig mot henne och sånt. Alltså kameran snurrar runt och bara episk musik. Där är goosebumps på hög nivå. Alltså, precis. Det, ja men det är det. Där ser vi ju animationen som makt också på något sätt, vad du kan göra. Alltså det. Det här är verkligen cool. Jag älskade verkligen Victor-karaktären också. Jag tyckte hans plight var väldigt bra. Alltså han var ju den sjuka forskaren, eller precis, kroniskt sjuk, död var han, hur det drev hans forskning och så, viljan. Väldigt tragiskt också, liksom, hur han, magin på något sätt
korrumperade honom, ja, liksom, ja. Och liksom så här, och hon där Sky då som gillar honom. Hans assistent här. Hans assistent, mm. hon liksom bara så här fucking disintegrates, mm. och liksom, mm. så, och han bara typ efteråt bara jag vet inte hur du vill ha det liksom, mm. men han bara häller ut hennes aska där, ja. Liksom, ja. I vattnet, mm. och bara det är tunga grejer. Det är alltså, tunga grejer. Grejer alltså. Men det är som sagt, mm. det är genuin känslosamt. Och återigen, jag älskar som sagt Silke och Jinx relation. Mm. Alltså just när han var den här fadersfiguren. Och, ja. Så, och jag tänkte lite på Vander där. Jag tycker det är så ironiskt att om man ser till det första avsnittet, man ser ändå Vander som den här mer pålitliga, stabila fadersfiguren, ja. Och hur det slutar för han, för att han landar i alla de här shimmer-grejerna, mm. han blir det monstret och försöker rädda alla, ja. Men så ironiskt nog så blir ju Silco liksom mer mänsklig, mm. ju mer, ja. Det går åt andra hållet, ja. Det var det ju sjukt coolt att de tänker på sånt och att han blir, han har ändå den här mänskliga sidan, han, ja. Känner att han har som en dotter, ja. Där och det är genuint, och det är genuint, liksom inte, det är inget konstigt. Nej, det är äkta, det är liksom kärlek, äkta liksom. Kärlek från honom liksom. Och Jinx får ju den här bekräftelsen som hon inte fick, mm. innan, för hon var ju också som faktiskt, återigen, alla karaktärer har brister, ja. Liksom, att Vander var mer fokuserad på Vi där, liksom, ja. Som han var väl mer självständig ledande, och så, och äldre, ja. Och så, va? Men att det faktiskt också är en brist, för då missar du henne liksom, mm. i bakgrunden, som faktiskt var bäst av alla på de här, ja. När de sköt med de här, ja, ja, gevären inne, ja. på puben och så, mm. alltså, så att det är så mycket sådana detaljer, ja. I det som är lysande. Så det är liksom, jag älskar den scenen som är en av mina favoriter, när Jinx har precis sprängt de här enforcersarna och snutt den här, mm. Hextex-kulan, ja. Och hon sitter och lyssnar på den här Get Jinx-låten, och hon sitter, ja. Där och bara ökar låten och börjar sjunga och bygga och såhär bara Jinx, det är Silke där och skriker sådär, och den typiska tonåringen, ja. Så jag älskar den scenen, ja. Mellan de två, alltså det är så, jävlar alltså, ja. Och en konstig ritad apa har ju aldrig varit läskigare. Nej. När Caitlyn då, en karaktär vi inte har. Ja, precis. Caitlyn Jung, ja. En jättebra karaktär också. Mm. Som då är en av the council people's dotter där, som precis. Som är kompis med Jace då. Liksom. Mm. Hon har ju valt också sin egen väg. Hon blev ju en enforcer också, för hon valde sin egen väg. Och teamar ihop med Vi liksom, yeah. för att då... Och lite mer. Ja, och lite mer. Oh, yes. Yes. Don't mind if do. Nej, men liksom också riktigt bra där, och som sagt att hon har duschat där liksom, mm. och kommer ut och så bara den apan bildas i spegeln, yeah. liksom, och så, yeah. bara ser man Jinx stå bakom en helt psycho med så här, yeah. lila öga. Good stuff, yeah. good stuff, man. Ja, men det är det som är så bra med Jinx, för du vet inte vad du har än. Jag gillar också det när hon snackar med den här bartendern, yeah. och de andra var ute på uppdrag och hon kände sig, de har gått förbi henne, att Silke har gått förbi, yeah. henne liksom, och hon dissar honom, yeah. Chuck, what's new? Och så här liksom, yeah. han letar inte Chuck, yeah, eller precis, någonting, och klappar han på ryggen och sådär, great Chuck, och så här, och så bara sticker och så har lämnat en bomb på ryggen, bara, så här, och så är det bara så här färgbomb, men shit, så här liksom, och samma där på slutet när den här sista avsnittet, när, yeah. hon har alla main characters, ja. Nästan där vid bordet, och så hon kommer in med den här mat, ja, ja. Alltså, ja, ja. Så, nej, hon har inte dött. Jag var legit orolig där, alltså. I'm not that crazy, ja. Liksom, säger hon. Men vi är så inne i det, så vi tror, ja. Ju nästan att hon är så galen. Och det jävla bra skrivet, ja, om du får känna så. Ja, jag trodde 100% att det skulle vara ett huvud där. Ja. Liksom. Ja, typ bara, det var, nej, men verkligen, som du säger, att få en att tro att man är så galen och farlig när hon kan vara då, alltså så här, men så galen är jag inte. Men, ja, men precis. Vi tror det liksom. Precis, och det är jävligt gött liksom. Mm. Ja, jävligt dark scen överlag, hela den middagsscenen, ja. Alltså, ja. Så här, det var fan jävligt bra. Mm. Alltså, my god. Mm. Och, yeah. där är också så här animationen, just att, yeah. du ser när Caitlyn bryter sig fri och har henne då med pistolen där, att när hon räcker, om du ser förvandlingen i hennes huvud från liksom så här, the innocent girl till crazy liksom. Mm. Alltså, och kunna fånga det i animation är, mm. liksom, mm. imponerande as fuck. Alltså, mm. det är sjukt jävla bra. Och crazy jävla final. Alltså, cliffhanger också. Ja, det är fantastiskt. Det är så sorgligt hur det slutar. Jag gillar det här att de ändå med rådet om han Jace och Silke, att de ändå kommer på någon typ av fred. Ja. Alltså så, mm. liksom, att Silke de ska smuggla den här shimmer in, och sen att de, och så, men sen är det ju ultimatumet då ju, liksom, att han måste ge upp Jinx, ja, liksom, ja. Som han älskar över, ja. Allt annat. Och jag, mm. älskar det när han satt vid den här Vander-statyn där, ja. Och tog, mm.
drink där liksom hällde ut en i för Vandy och så står Jinx i bakgrunden hela tiden bakom statyn. Och han ändå i slutet, när vi är där vid bordet och Jinx faktiskt skjuter honom av misstag silker då, så säger han liksom, nej du är perfekt, jag skulle aldrig ge upp dig. Och det är Att få att skurken i serien får en att bry sig liksom. Det är inte ofta det händer. Nej, och sen nu att de har den här häxtekulan och hon tar det till det här stora rocket launchern där. Och återigen, Shark Rocket. Shark Rocket. Och den här Stings låten där, What Could Have Been, som kommer in där i slutet. Hon bara, för där snackar vi musik som passar till det. Och bara animationen när hon går fram och trycker av den raketen, den här blåa liksom, och den flyger mot rådet och så här, och sen bara kraschar in och sen slut. Ja, sen slut. Jag också, jag typ bara såhär, nej! Vänta 6 år till. Nej. Alltså får vi vänta 6 år till så kommer jag ju flippa den här. Säsong 2 är ju redan i production. Ja, så att, ja, men just på ett annat såhär digitala verktyg och så, de är nog rätt bra igång på den här andra säsongen. Så. Nej, men det är väldigt ballsy att göra en sån cliffhanger på det sättet också tycker jag. Samtidigt så var det så jävla vackert. Ja. Alltså, och det för mig betyder det också att de vet var de är på väg. Att de liksom såhär, vi har en plan och det här vi väljer att avbryta just nu liksom. Så det gav mig också mer såhär, okej, de vet vad de pysslar med liksom. Ja. Det är inte så att de hade löst allting nu och sen hade de bara såhär, men vi får se hur populärt detta blir och sen gör vi en säsong 2. Utan nej, de har ju planerat att det skulle vara mer från början. Ja. Ja, nej, det var ren njutning där, gents, verkligen. Det blir precis som du säger, som vi har knällt på lite andra filmer, franchises, vi har pratat om Star Wars och så bland annat. Just att man planerar inte framåt och det blir inte bra liksom. Så skulle samtliga som jobbar för Disney idag se den här serien och hänga huvudet med skam kan jag säga. För att detta är så långt ovanför allting annat när det kommer till kvalitet alltså. Om det var en subplot som jag kan inte vara lika involverad i, så var ju det med Echoes, alltså med The Firelights. Alltså just där att där. Men det kanske är så här att de får kanske en större roll i säsong 2, det vet jag liksom inte. Men det var ändå coolt, jag kände ändå med honom, för när han kramar Vi där, när de liksom, när hon tar frågan, där det almost got me liksom. Så jag tyckte det var coolt att se honom, men just vad de vill och vad de gör tyckte jag inte framgick lika mycket som det andra liksom. Men det var ändå liksom. Och sen fick vi en fantastisk actionsekvens mellan Echo och Jinx på bron. Den alltså, var svinbar. Riktigt coolt hur du bygger upp just eftersom de är barndomskompisar och de klipper mellan det och animationen. Alltså, helt insane alltså. Nej, men jag har nog lite så också med den han Jays storyline lite grann, som är jättevälskriven, inte det, men den fångar inte mig jättemycket. Alltså, jag förstår helt så vad de är på väg och så, alltså, absolut inte det, just att han liksom när med forskningen då och så va, men och sen då hennes, vad heter hon, Mel? Hon är, Mel, hennes roll i det hela och deras relation och så. Men det grep inte mig lika mycket som det andra. Men det var nog bara, vi har så investerat i Jinx och Silke alltså, och Vi. Köttet är, ja men precis. Liksom, jag tror det var lite det. Ja. Och sen så får vi ju se hur de vågar ta ut svängarna kanske i andra säsongen och så att, för det, vi har ju lite plot armor lite här där ibland, just det är mycket explosioner nu med Jinx och vissa överlever det helt felfritt och andra dör ju på fläcken så lite sånt får man vara försiktig med, men det var ingenting som jag kände förstörde berättandet på något sätt va? Och som sagt, vissa låtar var not my cup of tea riktigt bara, men det är bagateller, det är bagateller. Det drunknar i mästerverket. Det gör det. It's too good. Ja. Det är bara för bra. Det är bara för bra. Du vill bara ha en 4K-utgåva på den här säsongen Netflix. So make it happen. Take our money please. Yes, undrar om det kommer hända. Nej, det kommer nog hända. De vill ha det på Netflix. De vill att det premiera. Nej, eller hur? Men frågan är om, i och med att det är en spelstudio bakom också, att att det är de som har liksom lånat ut det. Sin liksom, det är ju som Cobra Kai att det Sony har ju på något sätt någon rättighet där fortfarande att vi har fått ut säsong 3 nu, även om det är en Netflix-producerad säsong så har den kommit ut på fysisk media, så att man vet aldrig. Nej, nej. Det, och som sagt, alltså den här serien som vi pratar om, alltså, den har ju den heter ju Arcane och så undertitel League of Legends. Ja. Så bevisar att det är helt onödigt att den ska heta League of Legends också.
för den står alltså på egna ben för liksom alla som, även om de har spelat spelen eller inte, så är det liksom sin egen grej också liksom. Så är det liksom League of Legends aspekten som skrämmer er, så bara tänk att det är, den heter Arcane och den är amazing. Precis. Nej, men det kan jag tänka mig att de minskar ner det sen till säsong 2, alltså att de behöver inte pusha den delen. Nu vet man, folk är fast här liksom. För det var ju verkligen, jag var ju skeptisk till den just för det, för jag liksom kände det, jag har aldrig spelat League of Legends. Nej. Varför ska jag kolla på den? Jag hade verkligen ingen som helst. Nej. Sen började folk skriva om det, du hade sett det. Ja, men vi snackade liksom om det liksom. Du får inte tänka så här, du måste precis se det här liksom bara, ja, men jag kollar liksom och så här, och det tycker jag man ska göra liksom. Mm. Och så har man dem tankarna, så bara ta bort dem och så titta. Ja, och gillar ni detta så för guds skull kolla på Castlevania, som sagt, också just på tal om serier som är enastående baserat på tv-spelsförlagor. Alltså, oj, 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 där har vi grejer också. Så lots of good stuff. The future is bright, people! Yep, yep. Hoppas inte vi får vänta för länge, som sagt. Hoppas inte. Så Arcane säsong 2 kommer pratas om i filmen. Yes. Vi kan göra en hel podcastserie bara om Arcane. Precis. Det är på den nivån. Ja, det här hade ju så man kunde göra avsnitt per avsnitt liksom, Men det är kul, för jag såg det på YouTube. Där fanns någon sån här psykolog som analyserade karaktärerna från Arcane. Okay. Och jag menar, bara det säger ju, och det är jätteintressant att lyssna på en och så, och bara det säger hur välskrivet och komplexa och tredimensionella de här karaktärerna är, om en psykolog och kan sitta och prata 45 minuter om en karaktär. Alltså det är sjukt allt alltså. Ja, okay. Och även så här mindre karaktär som hade kunnat vara ganska tramsiga, typ som Heimerdinger. Yeah. Alltså liksom typ så här att han hade så lätt bara kunnat vara liksom ett sånt typiskt parodi liksom creature i en serie. Men jag tycker jag fastnade för honom också liksom, och han liksom, man förstod var han kom ifrån och sen vad han ville göra och sånt. Och jag tyckte hans skådespel, han var också några av mina favoritscener var just med mellan Heimerdinger och Victor, när de står där i det här vattendraget vid det, och så är det bara så här bakifrån och så den här klockan som svingar så kommer den in. Alltså det är, allting är så jävla snyggt. Jag sa det till dig, så det är sån känsla i de här shotsen och liksom med allting som bara liksom så här. Det är så jävla bra alltså. Ah shit alltså. Jag vill se den igen. Jag får se så. I can watch it a third time. Så vi kan ju sitta och gasha om den här serien i tveka inte. Har ni lyssnat igenom ändå så här långt och ni inte har sett den, så alltså tveka inte att se den ändå. Alltså det är, oj, ni har ingen aning vad ni missar alltså. It is that good. Yes. Alright gents, har vi någonting mer att tillägga om Arcane? Nej. Vi får hålla här. Vi har nog mer, men vi får hålla. Kanske blir det part 2 då. Precis. Extended part sen. Alright, så är vi, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja. Tja.